Youtube-video på min kanal. Jag heter Ida, jag bor i Sydney och jag tänkte dela med mig lite om mitt liv här, för snart kommer jag inte bo kvar här och då känner jag att det är dags att uppskatta allting medan som jag faktiskt är mitt i det. Och då är det lika bra att dela med sig av det, för annars kommer jag ändå glömma bort det liksom. Så det blir roligare för alla. Som första video tänkte jag i alla fall göra en snabb liten fråga om mig. För att ni vet inte vem jag är, så det är kul att lära känna mig, hoppas jag. Och kanske jag kan lära känna några av er också. Även om jag antar att ni är typ mina släktingar. Men ändå. Hur gammal är jag om 5 år? Ja, vi kör igång alltså. Om 5 år så är jag 27. Vem tillbringade jag minst 2 timmar med idag? Mig själv, för att jag är ensam idag. Hur lång är jag? 1,57. Vilken är den senaste filmen jag sett? Igår så kollade vi på Bird Box. Jag rekommenderar den faktiskt verkligen att se. Alltså, det är så roligt, för jag gjorde det så här, frågor på min Instagram. Om den är värd att se eller inte. För att jag har hört så, eller så här, inte så mycket, men jag har hört mycket om den. Och det blev typ så här 50-50. Vissa sa verkligen så här nej och vissa sa ja. Men alltså helt ärligt, jag tycker den är bra. Den är typ allt man vill ha en film. Visst, det är inte världens bästa film, men hur många filmer är världens bästa film? Alltså jag typ jämför den här med, nu kommer folk tycka det, men jag jämför den med A Star Is Born, för att visst, det är helt olika filmer, men man får ju typ ändå det man vill när man går och ser en film. Man blir underhållen, det är spännande, man gråter lite. Jag förstår inte varför folk säger att den är overrated. Jag tycker den var jättespännande. Så, alltså, värd att se. Vem ringde jag senast? Alltså, ska man komma ihåg det? Åh, nu är jag inte. Det var jobbet. Jag ringde jobbet senast också. Vem ringde mig senast? Alltså, det är verkligen intressant. Jobbet ringde mig senast också. Hur löd senaste sms:et jag fick? But my phone is Android, so no iMessage, unfortunately. Intressant. Är dina föräldrar gifta eller skilda? De är skilda. Och när såg jag senast min mamma? I augusti. Jag ska flytta datorn, det ser lite tråkigt ut när jag typ kollar sidan hela tiden, kanske. Vilken ögonfärg har jag? De är blå. När vaknade jag idag? Typ, ja, 8:30 vaknade jag, då ringde klockan. Vilken är min favoritjulsång? Jingle Bells typ? Nej, jag vet inte faktiskt, inte så, jag vet inte. Alltså jag har inte haft julkänsla på typ 3 år, så jag vet inte. Vilken är min favoritplats? Oj. Jag gillar ju lägenheten då, alltså. Men inte min favoritplats, men jag menar det är nice. Vilken plats föredrar jag minst? Flygplan. Om jag inte skulle åka till economy, vilket jag inte har gjort, men det är väl nice. Var tror du att jag befinner, var tror du att du befinner dig om 10 år? Jag vet inte, förhoppningsvis så har jag pluggat, eller det ska jag ha gjort. Och så jobbar jag med någonting som jag tycker är givande och motiverande typ. Och att jag har familj. Ja, men eller typ familj. Vad skrämde mig om natten som barn? Mörker, spöken. Vad fick dig verkligen att skratta senast? Oj, jag kommer inte ihåg. Men jag skrattade nog ganska mycket igår, tror jag. Jag har inte skrattat så mycket än idag. Men det kommer väl. Hur stor är min säng? Vi har en queen size säng. Har du en stationär eller bärbar dator? En bärbar. Har du en stationär dator, datorer längre? Eller? Jag vet inte. Hur många kuddar har jag i sängen? 5 eller 4? Jag kommer inte ihåg. Olika. Hur många landskap har jag bott i? 1. Och en stat då. Vilka städer har jag bott i? Uppsala och Sydney. Föredrar du skor, strumpor eller barfota? Barfota, alltså, åh. Om det inte är väldigt kallt, alltså jag har ett problem. Liksom. Jag har väldigt dålig blodcirkulation, så mina fötter blir väldigt kalla. Men jag gillar inte att ha strumpor på mig, för att det blir så här trångt. För jag tror jag har så breda fötter, så det är lite jobbigt. Så då gillar jag när de är fria.
Är jag social? Ja, det skulle jag säga att jag är. Vilken är min favoritglass? Ja, Messina. Vi åt på Messina här om veckan, som då åt vi en som heter Coco Loco. Oh my god. Oh my god, vad gott det var. Det var kokosglass med karamell. Alltså, aldrig ätit så. Det var så jäkla gott alltså. Vilken är min favorit efterrätt? Allt med typ socker eller, jag kan säga vad som inte är min favorit efterrätt. Typ så här ostar och sånt. Det är gott, men alltså om man är efterrätt, alltså efter maten, då vill man ha någonting sött liksom. Tycker jag om kinamat? Ja. Vad tycker jag om kaffe? Jag gillar kaffe med mjölk. Vad dricker jag till frukost? Kaffe eller vatten. Sover du på någon särskild sida? Jag sover på vänster sida. Kan jag spela poker? Jag kunde när jag var liten. Kan inte nu, men jag kan säkert lära mig. Tycker jag om att mysa eller kela? Ja. Är du en beroende människa? Alltså jag är en periodmänniska. Jag liksom gör saker i period. Okej. Minneskortet dog. Så vi får köra. Vi kör. Hoppa tillbaka nu igen. Ja, för nu funkar det. Sverige när det är som bäst. Alltså nu måste jag ändå säga att jag tror att jag tycker Sverige är som bäst hela tiden. Men det är för att så här, ni vet hur man, när man inte upplever det själv, så glorifierar man sina minnen. Det, jag tror det är det jag gör, för att jag kan tycka att shit, sommaren i Sverige, oh my god, den är helt amazing. Och då kan jag säga att när vi även var där nu i augusti, så hade vi typ en vecka som var fint väder. Sen så var det, alltså det var så här grått typ, men det gjorde ingenting, för att allt så här, naturen är så fin. Det är typ lite billigare än vad det är här också, tycker jag. Alltså, allt var bara riktigt, riktigt nice. Sen hösten, eftersom jag inte haft typ en svensk höst, så tycker jag typ att hösten också är så här lite mysig. Dock kan jag ju säga att realistiskt sett, eftersom jag tycker att det här vädret som är idag, idag är det grått och typ 22 grader. Jag tycker det är fett kallt och jag gillar inte det här vädret, så kan jag realistiskt sett kanske tänka att jag kommer nog inte tycka att hösten i Sverige är så nice, men just nu får jag tycka det. Vintern och våren, alltså allt med Sverige är nice. Kan jag åka slalom? Ja, men jag har inte åkt skidor på väldigt länge. Vad har jag ätit idag? Jag åt en croissant och kaffe. Vad har jag för utbildning i gymnasiet? Vilken kroppsdel är jag mest nöjd med? Oj. Alltså jag är ganska så här overall ganska nöjd typ. Vilken kroppsdel är jag minst nöjd med? Alltså jag vet inte. Min näsa kanske, den är sned. Eller min röst. Typ. Vad räknas det som ens? Liksom. Vilken är min bästa egenskap? Oj. Kanske att jag tycker att jag är ganska duktig på att lyssna på folk. Jag tycker det är intressant att liksom sätta mig in i andra människors situationer typ. Om det är folk jag bryr mig om, det vill säga. Lol. Vilken är min sämsta egenskap? Kanske att när jag blir sur så blir jag liksom så här, jag kan bli typ grinig för ingenting. Men det kanske är så här, jag vet inte. Men ibland är jag lite barnslig ibland typ. Nämn två historiska personer som intresserar mig. Oj, intresserar. Alltså det är typ ingen, eller alltså jag vet inte. Jag vet inte. Jag får återkomma till den. Saknar jag någon? Både jag och nej typ. Alltså nej, inte riktigt. För att så här, jag är ganska nöjd med mitt liv just nu. Och det är så här, visst jag bor väldigt långt från alla mina vänner, min familj och så här. Men jag menar, det är jättelätt att ta kontakt med folk. Så att det är inte som att jag riktigt saknar dem. Nej, alltså inte så farligt typ. Är det viktigt att fira födelsedagar? Ja, så det är viktigt att typ så här veta att man vet om det typ. Alltså det är tråkigt att bli ignorerad, men man behöver inte ha värsta festen typ. Vad gör mig ledsen? Orättvisa saker kanske? Ja, nej, vet ni vad som gör mig ledsen? Alltså jag blir så irriterad. Typ det här.
rättssystemet i Sverige. Alltså, det är inte ledsen, jag blir arg, men jag blir väldigt ledsen också för att det är hur... Alltså alla våldtäkter som händer i Sverige. Hur kan rätten... Alltså jag hade så gärna bara vill lyssna på de domarna som dömer och typ så här deras argument till varför. För att uppenbarligen om någon blir våldtagen och så blir typ den som är våldtagit frigiven när det uppenbarligen har varit en våldtäkt, så undrar jag hur... Vad är era argument för det här? För att det makes no sense at all. Så det gör mig väl ledsen och arg. Vad gör mig glad? mina vänner. När jag får typ göra saker jag tycker om. Och ja men typ så här. Ja, vänner. Som sagt, jag är oftast ganska nöjd med livet liksom. Har jag varit gift eller förlovad? Nej. Vad ska jag göra i helgen? Det är helg för mig nu och jag har precis kollat vädret och det ska vara storm den här veckan, så det suger. Jag kanske vill typ åka på en hike eller något, det är väl kul. För det har inte gjort på jättelänge, typ Blue Mountains eller något. Det är väl kul, men ni kan följa med. Vad är det knasigaste jag gjort? Alltså jag vet inte. Typ att jag flyttar hit. Nej, jag vet inte. Oklart. Vad har jag för laster? Jag vet inte riktigt. Alltså, säkert något, men ingenting som jag kan tänka på just nu. Vem är min förebild? Oj, jag har många förebilder. Antar jag. Kom inte på någon. Förebilder, jag gillar Margot. Jag tycker hon är jätteinspirerande. Alla de, många influencers, alltså de är verkligen... De inspirerar mig. Sen... mig själv antar jag på något sätt. Jag menar, jag är ändå stolt över allt jag har gjort hittills i mitt liv och åstadkommit inom jobb och sånt. Så tänker jag att nu är jag bara 22 och ändå gjort rätt mycket. Undrar vad jag kommer ha gjort när jag är typ 32. Liksom, det lär ändå vara nice. Okej, sista frågan. Vad ska jag göra när du svart, när jag har svarat klart på alla frågor? Jag tror faktiskt att jag ska gå och träna. För att det här vädret är alltså... Men på ett sätt är det kanske varit skönt att gå ut på en promenad. För jag menar, det är, väldigt, det är lite friskt ut i luften. Det är ändå bara konstigt. Det är friskt ut i luften. Jag vet inte, nu kommer jag inte riktigt ihåg. Jag säger såhär, om det är 22 grader i Sverige, känns det varmt eller kallt då? Men 22 grader här känns i alla fall kallt. Men det är ändå nice att typ gå en promenad. För att det är lite... Alltså det är friskt i luften typ. Och det är så här inte stekande sol, så man lär inte bränna sig idag liksom. Men det är ju det. Ska jag träna, kanske gå en promenad, lyssna på lite poddar. Chillsöndag liksom. Så ja. Okej, men det var alla frågor. Jag hoppas att ni tyckte om dem. Även fast det var lite random bland. Och att minneskortet dog, det sög. Men det får väl, jag får lösa det. Ja, och... Som sagt, om vi åker till Blue Mountains imorgon eller på tisdag, så tänker jag definitivt ta med kameran för att, och drönare, för att det är så nice. Det är faktiskt ett ställe som är så här, man kan ladda, alltså så här, för mig känns det som att om jag åker dit och går en hike, det är verkligen så här, man laddar på med energi typ. Så ja, jag tar definitivt med kameran i så fall. Och ja, det var väl det. Som sagt, jag vill bara göra den här kanalen för att kunna typ mest påminna mig själv när jag inte bor här längre om ändå vilket typ liv man har haft. Alltså vi bor ändå fint i typ en av Sydneys finaste suburbs. Och liksom, det är inte alla som gör det. Så ja, jag måste verkligen uppskatta det mer för att snart kommer det ändå vara slut. Så ja, i alla fall... Tills vi ses nästa gång. Jag hoppas i alla fall att ni vill följa mig och min sista tid här i Sydney. Och så ses vi nästa gång. Hejdå!